Tjena, jag är Enzo, tillbaka med en ny video och vi är tillbaka med en ny shootout. Det är relag vi kör med idag. Är Edmonton Oilers tydligen. Edmonton mot Montreal. Motley Connection står där uppe i högra hörnet. Ni kanske inte ser för min face, men det är Motley Connection. Den är inte skön, men hoppningsvis är det bra ändå. Men riktigt, jag hittar ju knappt några motståndare här. Det är tufft att hitta motstånd. Varför har de bruna byxor för de där? Vad jävligt fula tröjor. Och så var det bruna byxor. Ja, de var fula de alltså. Men ja, vi är tillbaka med lite shootout commentary. Och vad ska vi prata om idag? Det är en mycket bra fråga, inte en aning. Vi kan prata om vad som händer i hockeyvärlden. Det är väl vad händer? Det är World Cup är det. Det är ju final. Jag vet inte riktigt hur det går, för jag spelar in den här på torsdag kväll. Och i natt så spelas andra matchen mellan Kanada och Team Europe. Kanada vann ju första matchen. Och ja, om jag ska vara helt ärlig så tror jag Kanada kommer vinna andra matchen också. Kanada kommer nog vinna Kanada kommer nog att vinna. Oj oj, vänta, va? Det gick inte att gå åt höger. Jag drog spaken åt höger, men det hände ingenting. Men då så liksom, okej. Men Kanada kommer nog vinna World Cup om de inte redan ni har, de har säkert troligtvis redan gjort det när ni ser den här videon. Så Kanada vunnit World Cup. Det blev ju mycket tråkigare när Sverige åkte ut mot Europe. Det trodde jag faktiskt inte. Sverige, alltså det var en vinst skulle vi haft. Alltså, oj, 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 vad rutinerad han är då. Men Sverige, förlusten mot Europe, den var ju lite tung. Alltså, över tid och de, ja, det var tungt. Det var tungt var det. Gör en flying poke check på mig. Alltså vilken liten jäkel. Connor, nej, var Nugent Hopkins. Och Talbot i målet. Vad kan han hitta på då? Och vi tar den där också. Om vi sätter den så vinner vi, tänkte jag säga. Men så är det ju inte. Men det är ju lite tungt att Sverige åkte ut där. Men NHL-säsongen börjar ju. SHL har ju börjat. Har ju den börjat och är full gång. Leksand spelar som värdelöst. Men det är väl som vanligt. Det är väl ingenting som är förvånar mig direkt. Och är ganska väntat att Leksand kommer nog komma säkert sist i SHL. Men det får man ta, det får man ta, det får man ta helt enkelt. De är ju uppe i SHL helt enkelt. Men det här slut, den här straffläggningen går ju lite så där 1-1, och nu om vi sätter, och nu blir det en rightare Eberle. Ska vi bara snipa upp den i krysset kanske? Jaha. Nej, det funkar inte på Carey Price, det är inte. Om vi tar den här och sätter Gallagher mot Talbot nu när har vi. Då bara går han in och bara rutinerar helt enkelt. Då ska vi också vara sådär rutinerade. Vem är det? Nummer 10. Är det, jag vet inte fan vad det är. Jag vet inte fan, är det Jakobov? I don't know, vem fan är det nummer 10? Jag vet inte, han spelar någon roll eller? Nej. Radulov. Kan han hitta på det? Vi flying poke check. Oh, den var ni inte med på va? Vi sätter den här så vinner vi. Kom igen då, boise. Boise, boise. Lucic. Är det slaggan eller? Slaggan! Ah, prank, prank, prank. Prank! Prank! Och vi sätter den och vi vinner. Edmonton vinner mot Montreal. Let's go! Jag har också livestreamat nästan varje dag. Eller varje dag. De senaste typ 3-4 dagarna i rad jag livestreamat. Så om ni inte visste om det så får ni gärna gå in och följa mig på Twitch och livestreama där. Lite FIFA, lite NHL, lite då. Kanske livestreama lite senare idag, jag vet inte riktigt. Vi får se helt enkelt. Får gärna följa mig på Twitter så skriver jag allt ut när jag livestreamar och om jag kommer livestreama. Men det är nog allt för den här straffläggningsviden. Får jättegärna tumma upp om ni tyckte om den. Subscribe om ni är nya. Men det är allt för mig. Så hej då!